Jag kör. Jag är i transportbranschen. Jag kör glas åt Liz Henson och jag kör Chuck Zeppelin. Jag har kört både det ena och det andra i mitt liv. Ja, inte så att jag vill tjäna pengar på andras olycka. Eller? Jo, alltså, jag skulle kunna köra till helvetets port för $10.